Vi valde HMK Bilcon som leverantör till oss för att vi redan vid första kontakt fick ett väldigt gott intryck om deras service och kvalitet. HMK Bilcon har mött alla de krav och anpassningar och tidsplaner vi haft under hela processen utan att tumma på kvalitet och driftsäkerhet. HMK Bilcons produkter är väldigt lätta jämfört med konkurrenterna och de senaste ekipagen vi har fått levererade till oss är dessutom helt anpassade enligt våra önskemål, vilket har kortat ner våra lossningstider. En stor fördel i hela processen är att HMK Bilcon bjudit in oss till regelbundna möten under hela utveckling- och byggprocessen, vilket gjort att vi har fått exakt den produkt vi vill ha. Testet av den första tankbilen gick ju mycket bra, mycket över förväntan, för den fungerar ju med detsamma. Det var inga direkta fel, utan chaufförerna de körde vidare. Och så fortsatte det med alla fyra bilarna. De bara fungerar. Vi har inte haft några fel på någon av dem, och så har det fortsatt nu en månad senare. De sköter sig. Så det var ett bra bygge och mycket nöjda med de fyra ekipagen vi köpte nu. Tankbilen från HMK, den är helt underbar att arbeta med. Och man märker att man har tänkt lite på chaufförerna när man har byggt den. Och små detaljer som gör att den är lätt att arbeta med.